kväll i augusti när romsommar regnar bort. Ja, det var länge sen jag borde ringt med åringen. Nu känns lite fånigt och kort. Jag är ju hos min ex, men det är inget mellan oss. Vi bara lär på Karl Johan och jag behöver komma loss. Sen om tim brann i alla fall nära mig. Har du byggt hem? Ja, jag har hört att du har skaffat en lägenhet nu och städat dig. Och du ska vara på rummen igen. Det är så mycket man borde klara av det här laget och besväng. Och det är inte som stjärnorna regn klockan fem. Det är inte lika inspirerande nu som 1995 och nu. Den vinner som ett läger, den förlorar som ger upp. Drömmen av vindan är så hårt. Den ser fonden titta ner och förbättrar mig gott. Och sjunger vart tog den elden vägen. Vart tog elden vägen. Nu, förlåt mig om jag är bitter och cynisk, men du vet hur det kan vara. Och jag vill ha det som du, fast jag vet att du tänker likadant ibland och vill ha det som jag. Och det var inte bättre förr, men det ska bli bättre framöver. Någon som i alla fall kommit och man vet vad man behöver. Och jag försöker hålla mig vid den här kampas. Toppar i höger nu och dalarna är djupare sen elden försvann som bröd. Hur kan vi ses igen? Jag gillar sången på hösten. När bara slumpen lagts över torgen. Hur kan man andas igen? Och inga timmar nåt. Vi jagar glädjen och begrunda sorgen. Man får välja själv att ta saker som det är. Är det jobbigt att tiden går? Man blir äldre eller kul att vara med.